Det är börslyft i korten för Swedbank när ännu en utredning läggs ner. TSMC lyfter börshumöret och så är det turbulent på råvarumarknaden efter flera Donald Trump-utspel. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är torsdag den 15 januari. Bredvid mig här i studion Gabriel Mellqvist. Kul att ha dig här. Kul att vara här. Kul att vara här en dag när vi har ett börslyft i korten också. Ja, men verkligen. Man får väl ändå säga det att nu är månaden sedan första halvlek spelad. Hur tycker du att det här spelet har varit, den här halvleken? Turbulent, nyhetskraftigt och numeriskt intressant. Igår nosade vi på 3000 punkter i OMXS30. Upp där och vände ner. Idag väntas vi handlas upp och nå en ny rekordnivå. Trevligt med runda siffror. Och där kan man väl säga att Swedbank kan vara med och lyfta börsen. Det är ju ytterligare en penningtvättsutredning som nu är avslutad. Det amerikanska justitiedepartementet har lagt ner sin utredning utan åtgärd. Där får man väl säga en lättnad för aktieägarna. Det här är en stor lättnad. Det har varit en enorm bläck om foten för Swedbank länge att just Department of Justice lägger ner en väldig lättnad och tar in Swedbank i en ny fas, ett nytt skifte. Det här öppnar upp för extra utdelningar. Man har överkapitaliserat för att man har tagit höjd för det här. Det öppnar kanske också upp för ett ledarskifte i banken och det öppnar upp för en rejäl kursökning idag. Men och vad ska vi säga då? Department of Justice har ju historiskt sett stått för de högsta böterna just när det kommer till penningtvätt. Så var det i fallet Danske Bank till exempel. Där var den majoriteten av beloppet kom från Department of Justice. DFS i New York, en slags finansinspektion i New York, utreder ju fortfarande banken. Men jag har förstått det som att det finns en förväntan på marknaden att det kommer att sluta i ingenting också. Och dessutom i år. Om det blir så kan Swedbank lägga det här bakom sig. Och vad sa du säger också att det här öppnar upp för ett ledarskifte i Swedbank? Ja, det finns i alla fall en snackis på stan att Göran Persson börjar bli lite äldre och vill sluta som ordförande. Nu har han ju visserligen aviserat ett omval. Men teorin då, och det här är ju spekulation, är att han ska kliva ner. Vd Jens Henriksson skulle bli ordförande och en ny vd skulle rekryteras. Om det blir så får vi se, och vem den nya vdn blir får vi se. Två namn jag har hört på Rish är Johanna Norberg på Danska Bank och Kristin Magnusson Bernard, men det här är ju rena gissningar. Och det som ligger närmare i tid är ju i alla fall börsöppning. Som Gabriel var inne på så talar ju mycket för ett rejält kurslyft här i öppning. Ska vi också prata lite om Ericsson. Bolaget varslar här i Sverige kan påverka 1600 tjänster och bolaget säger att det här är en del för att bättra på kostnadsstrukturen. Redan igår så varslade man ju en del av personalstyrkan i Spanien. 2024 så genomförde man ju också ett stort varsel här i Sverige. Hur ska vi summera det som händer i Ericsson? Ja, men del i ett redan pågående sparpaket, men förstås tråkigt, och den svenska arbetsmarknaden är ju en viktig fråga i den konjunkturåterhämtning vi hoppas på här i Sverige i år. Så trist förstås, men kanske inte jättepåverkande för Ericsson eller aktien. Nej. Det som vi märker påverkar marknaden är TSMC, världens största kontraktstillverkare, slog förväntningarna och ökade vinsten med 35% i fjärde kvartalet. Och det stannar inte där, förväntan på 25%. Men sen pratar man också om att capex, alltså investeringsbehovet, ska vara fortsatt stor under de kommande 3 åren. Sen det uttalandet kom så har den amerikanska börsterminen faktiskt stärkt. Så det här har en AI-spridningseffekt. Man ska expandera mycket i USA som står för 75% av nettointäkterna för TSMC. Vi är glada i Europa också. ASML, den holländska branschkollegan eller jätten, kommer att handlas upp på det här också. Man har en stor del av sina intäkter knutna till TSMC. Det är till och med geopolitiskt intressant. Det här är ju länken mellan USA och Taiwan. Och ska vi, när vi pratar geopolitik, bara nämna silverpriset som ju faller kraftigt idag, som mest noterades nedgångar på över 7% efter besked om att USA har avstått från att införa tullar på import av kritiska mineraler. Men jag tänker att det också kan vara lite vinsthemtagning här. Det kan det ju vara. Man var uppe på 93,75 för silver. Det var inte länge sedan vi gick över $50 där. Det har blivit en väldigt spekulativ tillgång
plötsligt. Guld som en gång skulle vara tryggt har nu blivit någonting som småsparare och centralbanker rusat in i. Kanske är det naturligt efter så kraftig uppgång att små och svårtolkade nyheter får väldigt stora genomslag. Vi har sett rörelser i guld och olja också kopplat till uttalanden om Iran där Donald Trump uttrycker att man kanske inte behöver göra något ingrepp i närtid i alla fall. Jag tänker att vi också ska ta och kika till hur Stockholmsbörsen öppnar nu. Noterar att det är en uppgång på 1% på storbolagsindex och vi är då redan över den här gränsen 3000. Om vi tittar då på Swedbank, där tänkte vi oss att det skulle bli en rejäl öppning uppåt, upp över 6%. Det är nog mer än vad jag hade gissat. Jag hade sagt 5%. Jag har pratat med mäklare som tycker om att gissa kursöppningar som var inne på samma linje. Han påpekade att det blir ofta trångt i dörren vid den här typen av stora nyheter och det är väl det vi ser nu. Den dämpas lite till 5,8% just nu, men en klar och kraftig uppgång. Noterar jag också att de andra bankerna stiger, där SEB är upp i linje med storbolagsindex, Handelsbanken och Nordea upp ungefär 0,5%. Vi har ju sett lite andra skeenden här på morgonen också. Noterar ju då Ericsson som faktiskt också stiger närmare 1%. Och sen så har vi Volvo som stiger lite mer än börsen i stort. Jag tycker Volvo är intressant. Nu stiger ju börsen 1%, så Ericssons uppgång får väl ses i den kontexten. Volvo är upp lite mer. Det kom ett par uppjusterade riktkurser. Pareto igår, Handelsbanken idag. Gemensam nämnare är ju ett hopp om att den väldigt tröga nordamerikanska lastbilsmarknaden nu ska vända upp och det skulle kunna leda till ett viktigt, det är fortfarande tidig fas, men ett potentiellt viktigt skifte i den amerikanska konjunkturen och för Volvo i synnerhet. Och noterar också, om man tittar på vad mer som rör sig, Atlas Copco upp över 3%. Där noterar vi att Watt Groups omsättning i det fjärde kvartalet överträffade förväntningarna. Det här är ju en sektorkollega till Atlas och kan ju absolut ge en reaktion här. Boliden ner 2%. Jag kan inte släppa Atlas Copco. Jag tycker den har gått lite som en halvledaraktie. Jag undrar om TSMC och liksom AI-hype i allmänhet kan vara en bidragande faktor till Atlas Copco. Men förlåt, du nämnde ett annat bolag. Nej, men jag tycker alltid att Atlas är spännande. Jag pratade om Boliden. Där ser vi en nedgång på över 2%. Där så sänker ABG rekommendationen från köp till behåll. Boliden har vi pratat om ganska mycket här senaste veckorna. Också med tanke på de rörelser som vi har sett i ädelmetallspriserna. Jag tycker man kan se den som ädelmetallspriserna. Boliden har blivit allas älskling och gått upp väldigt snabbt, fått nya intressenter. Vi pratar om den som en aktie man förut dejtade men nu vill gifta sig med permanent. Vi spekulerar om utköp av det här ägarlösa men numera väldigt välskötta bolaget. Inte konstigt med en korrigering i spåren av den här råvarunedgången. Jag har svårt att se tecken på att guld och silverrörelsen skulle vara liksom ett permanent skifte riktigt än, och jag undrar om det är det för Boliden också. Sen skulle jag också vilja nämna Bone Support. Där såg vi ju ett rejält rally i aktien igår. Aktien fortsätter upp 5,5% idag. Nu har man ju fått en köpstämpel också från SEB. Man var ju ute med och gav en uppdatering om siffrorna. Det var inte en vinstvarning, det var heller inte en omvänd vinstvarning, utan mer att man bara ville förtydliga lite hur man ska se på det här bolaget. Ja, men det var ju ett betryggande besked i en tid där bolaget är väldigt ifrågasatt. Och det är intressant att, som du säger, varken vinstvarning eller omvänd vinstvarning, men bara det att siffrorna faktiskt går som förväntat. När det finns frågetecken betyder väldigt mycket, och nu kommer positiva rekar efteråt. Och jag funderar på om vi också ska passa på och prata lite framåt, Gabriel. Vi har ju sett ganska tråkiga utfall på de amerikanska bankrapporterna som har kommit här tidigare i veckan. Idag får vi ytterligare 2. Hur går dina tankar om hur vi ska tolka det här? Idag är det Morgan Stanley och Goldman Sachs som öppnar böckerna. Ja, men vi är åtminstone vana vid de senaste kvartalsrapporterna att det inleds med starka resultat från amerikanska banker. Nu har det inletts med visserligen hyggliga resultat från bankerna, men med nedgångar på 3-4% i väldigt många fall. Det är avvikande. Å andra sidan tror vi
att den amerikanska konjunkturen ser stark ut och humöret har ju tyngts av Donald Trumps utspel om kreditkortsräntebegränsningar som ni pratade om här i studion igår. Men det är i alla fall en annorlunda inledning på rapportsäsongen och det är ju en lite försiktigare ton av något. Till sist vill jag också nämna inflationen i Sverige som sjunker. Den definitiva statistiken för december kom in i linje med den preliminära och bekräftar alltså att inflationstakten i Sverige under december var 2,1%. Men matpriserna har fortsatt stiga, inte minst te och framförallt kaffe och kakao. Livsmedelspriserna förblir ett kostnadsproblem för hushållen trots att inflationen överlag rör sig i rätt riktning. Stort tack Gabriel för att du var med den här morgonen. Stort tack också till er tittare. 11.45 är det dags för börslunch. Idag blir det fokus på bland annat blankningar och fondflöden med Holdings, Karl Holve och Morningstars Johanna Englund. Vi hoppas att ni är med oss då. Hej så länge. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.